Vad är det här? Hej på er, Malin Malin heter jag. Och som du ser i titeln så kommer jag idag visa 3 av mina favoritövningar för rörligare axlar och bröstrygg. Det här är någonting som är väldigt efterfrågat, i alla fall på min Instagram. Och där heter jag förresten Malin Malle Jansson. Jag älskar ju handstående. Och när jag coachar mina klienter så ser jag ganska ofta att det saknas rörlighet i just axlar och bröstrygg. Så därför kommer jag idag dela med mig av mina 3 favoritövningar. Och de här övningarna kan förhoppningsvis hjälpa just dig om du också har samma problem. Så vi kör direkt in på första övningen. Första övningen kommer att göras på gång. Vi kommer börja med att stå på alla 4. Sen så vill jag att du vandrar framåt med händerna. Och låter bröstet och armhålorna sjunka ner mot golvet. Och låter pannan vila mot golvet. Är det här för lätt för dig och känns det inte, så kan du ta ett par yogablock eller ett par tjocka böcker. Funkar minst lika bra. Och så placerar du dem här framme där du skulle ha haft dina händer. Så nu kommer det här göra att dina händer kommer hamna på en höjd. Och det kommer göra att det bör kännas mer. Så testa det också ifall det förra inte kändes. För att utveckla den här övningen ännu lite till så kan du placera dina armbågar på yogablocken eller de tjocka böckerna. Så här, sätt ihop händerna, sätt händerna bakom huvudet och pressa ner. Du bör nu också känna en skön stretch i latsen och i triceps. Den här positionen kan du hålla i ungefär 30 sekunder. Och vi går vidare till nästa övning. För nästa övning kan det vara bra om du har en sån här, en foam roller. Men har du inte det så går det lika bra att rulla ihop någon tjock handduk eller liknande. Bara så att du får en liten höjd på det. För här kommer vi lägga ryggen eller skulderbladen på närmare bestämt. Sen kommer jag använda mig av 2 lätta vikter, 1 kilo vardera. Har du inte det heller kan du lika bra fylla ett par vattenflaskor eller något liknande. Och nu ska Minus vara med och stretcha här också. Ja, du gillar den här du. Så, det vi ska göra nu då. Vi kommer placera skulderbladen på den här foam rollen eller handduken eller vad du nu har. Vi kommer att placera vikterna i händerna. Och nu ska vi lyfta upp höften och så ska vi hålla spänningen i bålen så att vi inte slappnar av här och svankar. Ta i vikterna som sagt. Sträck ut armarna. Och nu vill jag att du håller en neutral position på huvudet. Och så bara sjunker du ner med de här vikterna så långt som du kan mot golvet. Så bör du känna en skön stretch i axlar, bröst och bröstrygg. Och även den här kan vara bra att hålla i ungefär 30 sekunder. Vi går vidare till sista övningen. Och för den sista övningen så kommer vi behöva en vägg. Här kommer du att stå en bit ut från väggen. Du kommer hålla bålen spänd och slappna inte av och svanka. Placera underarmarna parallellt med varandra på väggen. Och sen kommer du glida upp med armarna försiktigt. Håll spänningen i bålen. Tills du känner att du inte kommer längre. Då återvänder du. Och så repeterar du det här ungefär 10 gånger. Det var allt för den här videon. Tack snälla för att just du har tittat. Och jag hoppas att du lärde dig något nytt idag. Om du gillade det här får du jättegärna lämna en tumme upp. Och även prenumerera på min kanal. Det skulle göra mig superglad. Så ses vi i nästa video. Hejdå!